Välkommen till Riksår. Jag heter Rut och är registerhållare för Riksår, eller RUT, The Registry of Ulcer Treatment. Riksår är det svenska nationella kvalitetsregistret för svårläkta sår, det vill säga venösa sår, arteriella sår, venösa arteriella sår, fotsår hos personer med diabetes, trycksår, traumatiska sår, inflammatoriska sår och hudtumörer. En nulägesbild vid användning av Riksår. Vi vet att sårläkningstiden har minskat från 146 dagar år 2009 när Riksår blev nationellt till 71 dagar år 2013. En rejäl minskning. Riksår använder jag i min kliniska vardag för att underlätta, påskynda och säkerställa en optimal behandling. Hur? Jo, registret ger ett strukturerat underlag till diagnos och kontinuiteten garanteras genom att en såransvarig utses för varje patient med ett svårläkt sår. Patienternas livskvalitet med fokus på smärta. Vi vet att de flesta patienter i den här gruppen har sårsmärta och av dem med svår smärta, det vill säga VAS över 5, hade endast 14% fått smärtlindring när de registrerades i Riksår. Och vid uppföljningen vid läkt sår ser vi att smärtproblematiken fortfarande är ett stort bekymmer. Bara en tredjedel fick smärtlindring. Här finns en stor potential till kvalitetsförbättring. Antibiotika är också ett fokusområde då vi vet att de flesta får felaktigt behandling med antibiotika. Det kan bero på svårigheter att bedöma sårinfektion eller brister i kontinuitet och läkaransvar. Registrering i Riksår har lett till en minskning av antibiotikabehandling från strax under 80% vid första registreringen till cirka 25% under registreringsperioden och fram till sårläkning. Registerdata ger bra underlag till forskning och det pågår ett flertal studier men också ST-arbeten och magisteruppsatser. Sen 1 januari 2014 ingår Riksår i Bättre liv för sjuka äldre. Vi gör en sammankoppling mellan Riksår och senioralert när det gäller trycksåren för att kunna följa patienter med trycksår från prevention genom behandling till läkt sår eller kliniskt negativ händelse som amputation eller död. Under 2014 kommer ett forskningsprojekt om telemedicin kopplat till Riksår att starta med Blekinge som pilotlän. En typ av dokumentation på distans. Riksår har visat sig vara ett mycket bra hjälpmedel och stöd i arbetet med sårläkning. Men flera behövs för det fortsatta arbetet med att förbättra sårläkning i Sverige.